Om man vill spela in vad som händer på skärmen så kan man använda ett ganska enkelt gratisverktyg som heter Screencast-O-Matic. Och då går man in på sin webbläsare, skriver in den här adressen. Och ett tips är att använda Explorer, och det är för att det inte ska krocka så lätt om ni är inloggade med ert Tyresö-konto på den andra webbläsaren. Och när vi har kommit in här så trycker vi Start recording. Och gör man det här för första gången så kommer det att komma upp lite rutor man behöver klicka sig vidare och göra en del inställningar, godkänna en del saker. Och det gör man bara första gången. Jag som har varit inloggad tidigare får upp den här rutan direkt. Och den här rutan, det är det området vi spelar in på skärmen. Så den kan jag dra i lite som jag vill, beroende på vad jag vill ha med. Jag kan också gå in här och välja om jag vill ha hela skärmen med eller en del förinställda. Men ofta brukar man vilja ha någon viss del av skärmen, och då kan man dra sådär lite som man vill. Man bör kolla att mikrofonen funkar, att det rör sig medan man pratar här. Det brukar duga bra med den mikrofonen som är i datorn, men vill man ha lite bättre ljud kan man koppla in en mikrofon. Här kan man också välja om man vill synas i bild, om man har en webbkamera på datorn. Då klickar man där. Nu syns jag i bild. Och vill jag inte det så trycker jag bara off där. Nu måste jag ta fram det som jag ska spela in. Och det kan ju vara till exempel någon PowerPoint-presentation eller en webbsida man vill beskriva någonting på. Jag har en Google-presentation här och då flyttar jag runt här så att jag får med precis det jag vill ha i bild. Jag vill ju bara ha den här delen i bild. Det är det jag vill ha till mina elever sen. Och när jag är nöjd med det, då är det bara att sätta igång och filma. Trycker jag här. Och då räknar jag ner. Och nu är den igång och då kan jag börja prata och säga till exempel att nu har jag gjort en film om kolhydrater. Och kolhydrater ger kroppen energi, det består av sockermolekyler, ofta i långa kedjor, ja, och så vidare. Och så om jag vill fundera lite vad jag ska säga till nästa bild, då kan jag bara pausa här. Så nu har filmen stoppats och så kan jag klicka mig vidare till nästa bild och fundera vad jag skulle säga om det här. Just det var den där. Och då sätter jag igång igen så fortsätter filmen där den slutade innan. Och det här är ett diagram som beskriver vad som händer när man äter snabba kolhydrater. Och nu stoppar jag, för nu är jag nöjd med filmen. Nu tycker jag att den är klar. Tycker jag inte att den är bra så trycker jag bara restart så börjar den om. Är jag nöjd så trycker jag done. Och då kan jag också titta på en förhandsgranskning av hur filmen kommer att bli. Och nu är den igång och då kan jag börja prata och säga till exempel att nu har jag gjort en film om kolhydrater. Ja, och är jag nu nöjd med den här filmen så har jag tre olika alternativ. Det här övre alternativet brukar jag inte rekommendera, men de här två är antingen om jag vill ha ut den direkt på YouTube. Det är ju smidigt om det är så att jag ändå vill ha ut den dit till mina elever. Så behöver jag inte ladda hem den på datorn först och sen gå och lägga ut den. Det som man annars gör är att man sparar hem den som en fil här. Och då klickar jag sådär bara så kan jag välja vilken filformat här uppe och storlek och sånt. Ofta brukar det duga med standardinställningarna. Och så sparar jag. Och det här är precis som om man sparar vilken fil som helst. Att det kommer upp en ruta där jag väljer i vilken mapp jag vill spara. Och sen kan jag välja att spela upp den till exempel i klassrummet. Eller om jag vill kanske dela den på Drive med mina elever. Men här sparar jag så precis som vanligt. Precis likadant som när jag sparar hem andra filer. Andra alternativet, om jag inte vill spara som fil utan lägga upp den på YouTube direkt, då klickar jag där på YouTube-symbolen. Här kan jag välja en titel, den behöver ju heta någonting. Kolhydrater kan väl vara lämpligt. En beskrivning kan jag göra om jag vill, det behövs inte. Tags, det är om jag vill att den ska bli sökbar lite lättare via YouTube med olika sökord. Jag kan välja vilken kategori. Här väljer jag om den ska vara privat eller publik. Och publik, det är om jag vill kunna att vem som helst ska kunna se den, till exempel då mina elever. Det brukar man ju oftast välja, men man kanske inte vill lägga ut den riktigt ännu om man inte vet riktigt om man är nöjd ännu med den. Och då lägger man den som privat. Så det är vilket som.
Här är jag ju redan inloggad kan man se där. Gör man det för första gången så behöver man ju logga in. Och här har jag erfarenhet av att det krånglar ibland när man ska logga in. Och krånglar här, då rekommenderar jag att man istället sparar den som en fil på det sättet jag visade alldeles nyss. Och så laddar man upp den direkt via YouTubes hemsida istället, om man nu vill ha upp den på YouTube. Så krånglar den, så laddar man den som en vanlig fil istället, för det funkar alltid. Men det här är ju smidigt om det funkar.